Hej och hjärtligt välkomna till kursen webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian Olsson och jag och min kollega kommer att göra det bästa vi kan för att ge dig en så bra kurs som möjligt. Så vad kommer den här kursen att handla om? Det tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann om nu. Kursen är det jag och min kollega Patrik som Karl kommer att ta hand om och det är vi som kommer att svara på alla frågor och rätta uppgifterna som ni lämnar in i slutändan. Så det är jag och Patrik som framförallt håller hand om den här kursen. Ni har kanske stött på oss förut, vad vet jag. Hoppas det går bra i alla fall. Så där. vad är då målet med den här kursen? Om vi läser i kursplanen så ser vi att ni ska lära er märkspråkstandarder och användningsområden för de där. Vi ska prata om hur man semantiskt ser till att märka upp webbsidor för precis som kursen heter så Märkspråk är det som det kommer att handla om. HTML är ett märkspråk. Vi utgår ifrån någon form av text och sedan så märker vi upp den här texten och ger den de attributen som vi önskar att texten ska ha. Sen så kommer vi att bygga vidare på det här med att märka upp saker men det kommer att ge sig allt eftersom. Vi kommer att fortsätta att prata om stilmallar. För HTML använder vi för att definiera vad som säga, informationen. Och CSS eller stilmallar använder vi för att bestämma hur det där ska se ut. Så HTML och CSS tillsammans de ger dig möjligheten att kunna presentera information med det utseendet som du vill ha på informationen helt enkelt. Vi ska kolla på hur man kopplar den här stilmallen som vi ska göra till vårt märkspråksdokument. Och sen ska vi titta lite grann på hur webbläsare renderar informationen. Renderar eller ritar ut informationen. När vi skriver någonting i ett HTML-dokument så vill vi ju att webbläsaren ska visa upp den här informationen på det sättet som vi hade tänkt oss. Och det där visa upp på sättet vi hade tänkt oss. Det är det som vi använder oss av webbläsaren till för att rendera eller rita ut sidan helt enkelt. Vi kommer att fortsätta och kika på hur kan vi göra sidor responsiva. Det vill säga, vi förutsätter inte helt att den som besöker våran sida, att rättare sagt att alla som besöker sidan har just en sån här stor bildskärm. Utan vad är det för skillnader som vi kan göra på en webbsida för att den även ska presenteras på ett korrekt sätt om man besöker sidan med en mobiltelefon eller en eh, iPad eller någonting sånt där. Så för att göra sidor responsiva så skriver man också lite saker och det kommer vi att kika på hur man gör. Vi kommer att vidare kika på lite grann vad Best Practice är inom ämnet. Hur bör man skriva sin HTML-kod och hur bör man skriva sin stilmall för att följa Best Practice? Tanken är ju att du ska kunna skriva ett dokument och någon annan ska kunna titta och förstå vad det är som händer i dokumentet. Så av den anledningen så är Best Practice en ganska viktig sak att tänka på. Innehållet i kursen, det är tre saker som vi pratar om i kursen. Först och främst är det HTML, hur syntaxen på HTML är, strukturen, vilka regler som gäller när man skriver HTML-filer. Det är den första delen. Andra delen handlar om stilmallar, hur man skriver stilmallar och regler som gäller för att skriva stilmallar på ett korrekt sätt. Och tredje saken som kursen innehåller är ju hur kan vi testa och hur kan vi anpassa den här sidan som vi har gjort för att den ska funka bra i olika medier. Så det är de tre sakerna som kursen så att säga innehåller. De tre sakerna som kursen innehåller. De tre sakerna vi kommer att kika närmare på i den här kursen. Så vidare om vi ska titta på kursen i stort så består kursen av åtta stycken moduler. Varje modul innehåller lite olika saker. Vi har fyra stycken checkpoint-uppgifter. Och de här checkpoint-uppgifterna kopplas liksom till modulerna. Och slutligen så har vi då en stor examinationsuppgift. Så om vi tar och börjar från början där med de här modulerna. Så modulerna i sig innehåller vi börjar från början. Modul nummer 1, HTML-intro. Här kommer vi att få en liten intro till vad HTML är och hur man använder HTML. Sedan går vi vidare på modul 2 som handlar om olika verktyg för att göra det här. Efter de här två modulerna så ska den första checkpointuppgiften in. Den här första checkpoint går ut på att helt enkelt tagga upp text med HTML. Ni kommer att få en textstycke eller ni kommer att skapa er en stycke text och ni ska tagga upp den här med hjälp av HTML. När ni har gjort och fått godkänt på den här första checkpoint-uppgiften då kommer andra delen av kursen att låsas upp helt enkelt. Den här andra delen omfattar modulerna som heter 3 och 4. Vi kommer där att prata lite grann om HTML och CSS. Vi kommer att prata om typografi av olika slag och när man har gjort de delarna där vi har klarat av HTML, CSS och typografi biten. Då är det dags för checkpointen som har med det att göra. Och när man har läst in sig och gjort checkpointuppgiften. lämnat in den och fått godkänt på den så låses nästa del upp. Så det är på det sättet som kursen liksom är uppbyggd. Du gör en del och varje del avslutas med en checkpointuppgift och när du har fått godkänt på den här checkpointuppgiften då öppnas nästa del i kursen för dig. Så takten, den står förvisso i schemat, men ja, vi kommer till det sen. Men först och främst så är det i alla fall eh, lite grann du själv som sätter taktpinnen. Kursen har ett slutdatum naturligtvis och eh, det som ryms inom kursen, ja, där kan du lite mer själv bestämma över din egen tid så att säga. Eh, modul nummer 5 Semantik. Ja vi kommer att prata lite grann hur man skriver semantisk HTML. Sedan så kommer vi att prata om hur man gör för att felsöka sitt dokument. Modul nummer 7 handlar om hur man gör sin webbsida responsiv. Och slutligen modul nummer 8 är lite tips och tricks som eh, kanske framförallt jag har eh, lärt mig genom åren. Jag har ändå gjort det här ett, ett tag nu faktiskt. Så Det är det som vi kommer att kika på i den här kursen. Det är våra moduler, de här åtta modulerna. Och Modulerna finns på Canvas-sidan och låses upp allt eftersom. Du blir klar med dina checkpoint-uppgifter. Checkpointuppgifterna de kan ge dig ett godkänt. För att få ett godkänt på hela kursen så ska checkpointuppgifterna de fyra stycken, vara godkända och examinationsuppgiften vara godkänd. På examinationsuppgiften kan man dessutom få ett VG, men vi tar och pratar mer om examinationsuppgiften om en liten stund. Just nu pratar vi om checkpoints. Så, checkpoint 1 går ut på att eh, utgå från en textmassa och tagga upp den här med hjälp av HTML-kod. Checkpoint nummer två. Då ska vi använda oss av lite olika typografisaker. Eh, vi kommer att byta lite typsnitt på saker och ting. Vi kommer att ladda hem typsnitt från webben och använda dessa typsnitt. Och det kommer att resultera i en sida med lite trevligare typsnitt eller lite annorlunda typsnitt i alla fall. Checkpoint nummer tre. Då tar vi och sätter igång med stilmallar och kopplar ihop vår HTML-sida med just en stilmall för att få det där att se ut på ett litet annorlunda sätt. Checkpoint nummer fyra. Då ska, vi, då ska vi ta och göra den här webbsidan responsiv, det vill säga den ska förändra sin layout beroende på hur många pixlar bred enhet vi har att titta på. Om vi har en stor datorskärm eller om det är en sån där som vi kommer att besöka med så ska den se lite olika ut. Vi kan väl säga som så här att checkpointuppgifterna börjar väldigt enkelt. Den första checkpointuppgiften är väldigt enkel. Sedan så lägger vi på checkpointuppgift 1 lite typografi vilket det leder oss till checkpoint 2. Sedan så tar vi och lägger på mer stilmals saker och det leder oss fram till checkpoint nummer tre. Vi kommer att layouta lite grann på checkpoint nummer tre. Sedan så tar vi och gör den här responsiv och vi har checkpoint nummer fyra. Sedan så lägger vi på lite till och landar i examinationsuppgiften. Eran examinationsuppgift går ut på att göra en portfoliosida. Det är en webbsida, som, det är en webbplats rättare sagt som innehåller minst två sidor, tre står det där. De här tre sidorna, eller rättare sagt de här två sidorna, de ska vara responsiva, de ska förändra sig och vi ska kunna klicka i länken och sådär. Till den här examinationsuppgiften ska det göras en portfoliosida och det ska göras en processanalys. Jag tänkte vi tar och pratar lite mer om processanalysen alldeles, alldeles strax. Om det är så att du vill layouta sidorna på ett eget sätt så är det okej. Okay. Men vi har även en mall som ni gärna använder och den här mallen går ut på stort att vi har tre kolumner som vi visar upp. Header, footer, tre kolumner i mitten och det är det som vi kör på normalt sett. Mer om den här examinationsuppgiften finns naturligtvis dokumenterat i examinationsuppgiften. Så vi tar och studsar till nästa grej, våran processanalys. Tillsammans med den här slutliga inlämningen så ska det även göras en processanalys och den här processanalysen är inte en dagbok. Är ni med? Det är inte en dagbok, jag lovar. Det är inte en dagbok. Jag vill inte i processanalysen se... Eh, ja, först gjorde jag si och sen gjorde jag så och sen skrev jag så där, och sen skrev jag så där. Jag vill inte veta det där. Jag kan läsa i koden, för ni kommer även att lämna in koden till den här ä, processanalysen, så jag kan se i koden vad ni har gjort. Det jag vill veta är varför. Varför har du den bakgrundsfärgen? Varför sitter menyn där den sitter? Varför gör du si och varför gör du så? Dina varför ska underbyggas med hjälp av referenser. Vi använder som vanligt Harvard-modellen för referenshanteringen. Och vi har ju ingen direkt kurslitteratur på den här Kursen, vi kommer till litteraturen alldeles strax också. Allting kommer senare. Vi har ingen direkt kurslitteratur, men det finns ju många andra ställen som man kan hitta information på. Jag vill att du berättar, inte hur du har gjort saker och ting, utan varför du har gjort saker och ting. Det är varför som är intresserad av. Hur du har gjort, det kan jag läsa i koden. Det är inga konstigheter, men jag vill veta varför har du gjort på det och det sättet. Enligt den här och den här personen så ska menyn placeras uppe till höger, exempelvis. Det är en jättebra sätt att berätta för mig varför har du valt att placera menyn uppe till höger. Eh, jag tror att ni har fattat poängen med den här processanalysen nu. Hoppas jag i alla fall. Sådär, en sak som vi är jättepetiga med på alla inlämningsuppgifter är att sidorna är validerade. Och vad är det för någonting då? När man skriver programkod i många andra språk, exempelvis om vi skriver programkod i Java eller C-sharp eller Javascript eller C eller något liknande. När vi skriver programkoden där så kör vi koden genom en kompilator som det heter. Det är kompilatorn som översätter det vi har skrivit till någonting som datorn kan förstå. Den här kompilatorn är lite petig av naturen. Man behöver skriva alldeles korrekt, perfekt. För om man inte gör det så kommer kompilatorn att säga att du har ett fel eller du har en varning. Och så måste man åtgärda det för att vi ska kunna få ut något körbart program i, i slutändan. Webbläsare funkar inte på det sättet. Dessvärre så fungerar webbläsare på det sättet att om du skriver fel så kommer webbläsaren att gissa. Den kommer att försöka gissa sig fram till vad du antagligen egentligen menade när du skrev det där. Så webbläsaren kommer att göra sitt bästa för att försöka gissa sig till vad det var egentligen som du hade tänkt att skriva. Nu är det ju som så att det finns en del olika webbläsare på marknaden. Chrome kanske, gissar på ett sätt medan Firefox kanske gissar på ett annat sätt och Edge kanske gissar på ett tredje sätt. För att inte låta webbläsaren behöva gissa sig fram till vad du nog menade så ska vi skriva korrekta webbsidor. En webbsida är korrekt om du har validerat sidan och fått noll stycken varningar och noll stycken fel på din sida, då är den korrekt helt enkelt. Så... Det vi vill göra är att när ni har skrivit en HTML-sida, eller rättare sagt under tiden som ni skriver en HTML-sida, så ska ni validera det ni har skrivit. Validera innebär att du laddar upp din HTML-fil till en webbtjänst som kollar igenom din kod och svarar tillbaka med grönt. Det här funkar, det här är jättebra. Hej dig! Eller så svarar den med lite röda saker som betyder att du har fel någonstans och du har gula saker som betyder att du har en varning någonstans, någonting som kan göras på ett bättre sätt helt enkelt. Så att validera sidorna, det är din garanti för att de sidorna du gör helt enkelt är av en bra kvalitet. När ni lämnar in era checkpointuppgifter så kan jag redan nu förvarna om att vi automatiskt kör alla inlämnade filer genom en apparat som vi har uppfunnit. Och den här apparaten kommer att validera automatiskt alla sidor och om det är någon som lämnar in en fil som inte är validerad så kommer det att bli Tvärrött på den personen och då tittar vi lite extra. Så före du laddar upp dina sidor, se till att du har validerat dem. Jag kan nog inte understryka detta nog. Sådär, handledningar. Eh... Det vore ju lite tråkigt om ni blir helt släppta ut i luften på den här kursen. Vi gör ju allt för att hjälpa er såklart. Så naturligtvis så finns vi här för att hjälpa till. Det finns några olika sätt att kunna ge er hjälp på. Först och främst så har vi ett forum på kursen diskussionsforumet som du hittar på Canvas-sidan. Och i det här diskussionsforumet om du har en fråga så skriver du att du har en nytt råd och så skriver du din fråga. Och sedan så kommer antingen vi som lärare eller någon student som går i klassen att kunna hjälpa till och ge ett svar på den där frågan. Vissa frågor såklart som kanske handlar mer om vad ska man säga kursformalia de kan ju vara svåra för en medstudent att svara på men om man har en fråga av typen, varför får jag ett error på den här raden jag har skrivit så här? Och så kanske någon, någon annan student i klassen, någon klasskompis helt enkelt kan hjälpa till att hitta det där felet. Så först och främst så är det kursforumet som vi använder oss av för att hjälpa varandra på den här kursen. Ibland dock vill man ju såklart ha lite vanlig eh, online-handledning. Och då använder vi ett verktyg som heter Zoom. Och eh, det är det som finns länkat här. Man surfar bara in på en webbsida, installerar ett litet plugin i webbläsaren och sen så är man på banan. Eh, då pratar man liksom face to face med eh, en lärare, mig eller Patrik antagligen. Så... För att göra det här, för att boka upp sig på en handledningstid så tar man via Canvas och trycker på kalender och så väljer man vilken kurs det gäller och där finns det upplistat en massa tillfällen och de här tillfällena är de som man tar och bokar upp sig på. Och då ser vi gärna att man tar och skriver kanske en liten mening om vad man vill ha hjälp med också. Eh, anledningen till det är att eh, om du har skrivit vad du vill ha hjälp med, då kanske vi lärare hinner och förbereda något lite bra svar eller något liknande. Vi inte förbereda oss lite grann i alla fall på vad som komma skall. Så eh, det gör vi ganska ofta, att eh, vi har förberett eh, exempel och sånt där som förklarar det du kan tänkas ha problem med. Så skriv gärna upp vad det är för någonting du vill ha hjälp med. Men först och främst i alla fall, se till att du bokar in dig för handledning om du behöver det. så är ni med? Jag tror det. Jättebra. Vi tutar vidare. Schema i kursen. Schemat finns här på Canvas-sidan. Ja, längst upp där. Och om du tittar i schemat så kommer du att se massa olika tider och sånt där. Det som du kanske framför allt kan titta på i schemat är vilka tider som det är handledning. Vi brukar erbjuda både dagshandledningar och kvällshandledningar beroende på om man jobbar dag eller natt så att säga om du har ett arbete vid sidan av den här kursen. Så handledningar finns på dagtid och på kvällstid också. De här tiderna som är i schemat, det är väl kanske framförallt handledningstiderna som är, vad ska man säga, intressanta. De här tiderna när föreläsningar blir tillgängliga, det är väl snarare du som, du som bestämmer det där kan man säga. Därför att när du har klarat av en viss checkpoint-uppgift, när du har fått godkänt på den, så kommer nästa del att automatiskt låsas upp helt enkelt. Så, så schemat ser det snarare som hålltider för när man bör vara klar med olika delar i kursen så att säga. Eh, är det något annat viktigt jag ska säga om schemat? Jag tror inte det. Jag tror vi klarar oss ganska bra nu. Kurslitteraturen som vi har i kursen. Eh, vi har ingen exakt kurslitteratur. Vi har ingen bok som vi följer från sidan 1 till 513. Vi har istället internet och internet är den absolut primära källan till information som vi har i den här kursen. Så den absolut största delen av hur man gör, de får du antingen via de föreläsningsvideos som vi lägger upp. Vi, det är massvis med videomaterial som vi lägger upp för varje modul. Så först och främst är det videomaterialet som du kommer att behöva och där videomaterialet tar då på en anledning, så använder vi internet som vår primära källa för information. Den här boken som vi däremot rekommenderar, den är jättebra, som är sin bok nummer två. Den här boken, den kan man köpa rätt så billigt online, så det är absolut ingen nackdel att ha den här boken, men nu har vi sagt det i alla fall. Det är frivillig kurslitteratur på den här boken och det är våra videosar och andra källor på internet framför allt som är källan till information helt enkelt på kursen. Sådär. Eh, tänkte bara säga ett gammalt gammalt djungelordspråk. Ni har kanske hört talas om djungelordspråket tidigare. Den som skriver position absolut har gjort fel. Okej, okay, eh, det där kan ju kanske kräva en liten förklaring eftersom ni faktiskt inte har hållit på så mycket med CCS ännu. Så. Eh, om man använder ett program som eh, säg eh, Photoshop. I Photoshop där har du möjligheten att kunna placera prylar på bilden exakt där du vill ha dem. Eh, eller ett ännu bättre exempel är kanske Illustrator. Där kan du göra en grej och flytta grejen till precis den plats där du vill ha den här grejen. Så där kan man göra i CSS också. Du kan göra som så att du skriver en stilmallsfil och i stilmallsfilen så placerar du alla objekterna så att säga absolut och helt enkelt placerar dem exakt där du vill ha dem. Det här kommer att bli jättebra. Så länge besökaren använder exakt samma bildskärm som du gör. Om någon besökare skulle ha någon annan bildskärm så ser det helt fel ut. Om du scrollar på en sån sida så ser det också helt fel ut. Använd inte positionering Absolut för att placera dina saker. Det kommer att eh, funka just nu. Men när du ska göra det här responsivt då kommer det att bli helt, helt tokigt. Det kommer att bli stora problem helt enkelt. Så använd inte position absolut. Okej. Okay? Vi ska ju layouta en del saker i kursen också och eh, när ni layoutar saker och ting på webben, tänk fyrkanter. Allting på en webbsida är fyrkanter. Titta på vilken webbsida som helst och du kommer att märka att allt är fyrkanter. Det finns ingenting som heter kurvigt eller snett eller halvfyllt på en webbsida. Det existerar inte. Man kan lura ögat lite grann däremot genom att helt enkelt med hjälp av olika färger få saker att se vågiga ut så att säga. Men det ändrar ändå inte faktumet att allt på en webbsida är fyrkanter. Så när du layoutar saker och ting, tänk på de här fyrkanterna. För det är de fyrkanterna som du ska layouta. Det kommer att bli speciellt intressant framåt examinationsuppgiften. Men när du kommer dit, tänk fyrkanter. Därför att det är just fyrkanter som du layoutar helt enkelt. Det kommer att ge sig senare i kursen skulle jag gissa på. Någonting som däremot kommer att behövas eh, tidigare i kursen skulle jag gissa på är det här med errors. Ni vet när ni validerar och eh, ni får en massa error. Eh, ser ni så glad när bebisen är? Så glad vill jag att ni ska vara när ni får ett error också. Eh, när ni gör saker och ting och det blir fel, se det som ett lärtillfälle. Se det som något positivt, se det som en möjlighet att lära sig mer. Att eh, om jag gör på det här sättet så blir det fel och om jag ändrar det och skriver på det här sättet istället så blir det rätt och då blir det inget rött där längre. Så det här med att söka fel, det är en jättestor del av allt vad utveckling heter och webbsidor är inget undantag där. Så försök att se det positivt tänka helt enkelt när du får fel, därför att det blir ett tillfälle för dig att lära dig mer och du kommer att bli duktigare i slutändan. Så försök att se det så, försök att se så där glad ut alltså när, när det blir ett fel som du får i den kod som du har skrivit. Och sen ska vi inte glömma av det här heller, min gamla devis. Weeks of coding can save you hours of planning. När du ska göra saker och ting, se till att planera först och främst vad det är för någonting du har tänkt att göra. När du vet vad du ska göra, då kommer du att bli bättre. Du kommer inte att behöva slå huvudet i tangentbordet så hemskt lång tid om du bara har planerat vad det är för någonting som du har tänkt att göra. Så se till att planera ditt arbete och när du väl har planerat ditt arbete, då kan du se till att göra det. Skriv inte saker helt i blindo. Det brukar sällan sig i slutändan. Så där, det var det som jag hade för er på den här kursintroduktionen. Jag hoppas att det har klarnat lite grann och hoppas också att ni får en bra tid på den här kursen och att ni lär er framförallt massvis om HTML och CSS. Om det är några frågor ni har så först och främst kursforumet och i andra hand så bokar ni upp handledningstider och när man har handledningen det ser ni dels i schemat och dels så kan ni se det på canvas-kalendern när ni kan få möjligheten att boka in er på tider. Som sagt skriv gärna en liten rad om vad det är för någonting som du behöver hjälp med. Och handledningen det glömde jag nästan, oh sorry. Handledningen det glömde jag nästan att säga. Handledningen kör vi med hjälp av videochatt och det du behöver är headset med en lurar och mikrofon i. Och sen så är det absolut ingen nackdel med en liten webbkamera heller för då kan vi se varandra. Det är roligare att se varandra när man pratar tycker jag i alla fall. Så headset i alla fall med gärna en webbkamera för då kan man se varandra. Det blir roligare att prata med varandra. Okej, det var det jag hade för er. Ha det så gott och lär er massvis på den här kursen i webbutveckling med HTML och CSS. Tack för mig. Hejdå!